zombie apocalypse. Goddagens, dagens pyrovideo, en liten tårta. Vilken tårta? Denna rackaren här. Battery Power Station Explosive Fan. 18 mm kaliber, eller kallbar står det. Om det inte är, de har gjort det snyggt och kombinerat E och B. 20 skott från Royal Party. 157 gram. Ser dejlig ut. Checkar vi effekten. Kör vi. Okej, är ni med? Då kör vi Battery Power Station. Är ni med där borta? Ja! Den var fin. Kör! Stäng av där, kör recensionen direkt. Recension Battery Power Station. Vi rullar på. Det var fett. Lite men fett. Jag gillar det. Det var bra takt hela vägen. Schyssta knallar och bra avslutning. Det behöver liksom inte vara mer. Då kan du hålla ner en schysst tårta till ett bra pris. Bara bonus. Vad tyckte du? Jag gillar den. Ha det bäst. Hej.